det känns bra. Jag sa precis det jag har längtat. Jag har faktiskt längtat som... Så att, nej, men det känns skönt att vara hemma igen. Vi har längtat också här. Det är ju massa människor här på plats och många som är väldigt glada sedan i lördags. Vad är planen nu då? Vad fin, får jag röra den? Du får hålla i den. Nej, inte får jag hålla. Om nu tappar den. Titta, här är den. Den är brutalt. Den är jättetung. Vad fin den är. Stort grattis. Men vad är planen nu då för resten av dagen? För resten av dagen? Ja, men jag ska till Kungsträdgården nu härnäst. Och bara ge lite kärlek, känner jag. Jag vill det. Jag tycker att vi alla är helt fantastiska. Så jag längtar efter det. Men efter det så ska jag nog åka till Gotland så fort som jag kan. Och ta en liten promenad. Fan vad tråkig jag är. Jag önskar jag kunde se någon rock and roll.